Rosalina. Jag kanske kunde ta med mig en Mozart också. Samma sönderslagna harmonier. Samma flyktiga kollisioner. Samma plågsamma huvud. Hovkapellmästare, vid huset Habsburg. En madonna. Kan ni komma hem till mig imorgon, ensam? Varför måste jag ha tolkt? Vad jag har gjort mot dig är ingenting mot vad du gjorde mot mig. Musiken är absolut.